Hej Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till ett nytt avsnitt av serien Ekoliv. Jag hoppas att allting är jättebra med er och att ni är friska. Jag har haft migrän under veckan så det är därför det inte kom upp en video i onsdags. Men nu mår jag i alla fall jättebra och jag tänker att vi ska spela ett nytt avsnitt av ekoliv. För det var faktiskt ett tag sen, det är inte meningen att det ska ta så här lång tid mellan avsnitten men nu vart det så, eh, men jag känner så att vi ska försöka avrunda den här serien. För snart kommer det upp ett nytt expansion pack vilket är Snowy Escape. Och då tänker jag göra en liten eh, kort miniserie av den. Så att det passar ganska bra att eh, den här serien börjar avslutas och så påbörjar vi en ny och hej Så eh, ja, men vi har i alla fall en, eh, en en liten, jag tror att vi har tre avsnitt kvar på den här serien tror jag. Men, eh, Gud, nu undrar jag varför ser eh, eh, Mark så här eh, ledsen ut? Jaha, det är skräpigt. Otrevlig miljö. Vi måste slänga det i soporna direkt. Och sen så är det faktiskt hans dotter Lea som har skräpat ner här också. Eh, eller nej, det är löv. Hmm men eh, det verkar man inte riktigt eh, räfsla löv, vad är det? Jaha, nej men gud vad mysigt! Alltså det är ju faktiskt eh, precis början på vintern. Eh, oh men gud vad mysigt, så här har jag nog aldrig gjort förut. Och sen så... Åh, oh, nu börjar han ju jobbet, nu ska vi se. Han ska få arbeta hemifrån. Och sen så har jag för mig att de kan elda upp den här högen. Jag ska se, kasta bort och eh, hmm. Ja, ah, spännande. Jo hörni, jag har faktiskt gjort om deras hus lite grann. Och som ni ser så är det ett mycket större, eller inte jättemycket, men alltså jag kände bara att eh, Mark och Meg, de vill faktiskt fortsätta bo ihop en liten stund till. Jag tänker att jag har ju velat ganska mycket när det kommer till Megs karriär. Till exempel i förra avsnittet så skulle hon öppna en butik men det gick inte alls bra utan det är ju det här initiativet sharing is caring så då började alla ta eh, hennes varor i butiken. Så att, ja, det var inte så en jättebra kombination. Så jag tänker att Meg ska få fortsätta satsa på hennes ambition. Hon är ju faktiskt mästermakare och hon är uppe i nivå 7 i, i tillverkning. Så jag tänker att vi ska försöka klara hennes ambition så att hon kan ta vilket gig som helst. Vi kan i och för sig kolla vad det finns för gig. Hon är ju frilansare, leta efter gig. Nej men precis så att vi får helt enkelt ta och satsa på det. Att hon ska bli den bästa i stan på att tillverka så att hon kan ta vilka gig som helst. Det låter väl ändå bra? Alltså vad har hänt med deras hem? Eh, ska vi se, Mark får ta och laga den och sen så får han städa undan lite. Jag har ju som sagt byggt ut deras hem lite grann så att jag ska visa er det alldeles strax också. Vi ska bara kika på vad det finns för gig till Meg. Nu ska vi se, hon kan ju göra ganska mycket. Jag vill jättegärna att hon ska tillverka lite mer ljus. Men vad kan man ta då? Det här är i och för sig 1000 simdaler så det skulle vi kunna ta. Vaxad poesi. Ja, nej men vi tar nog det gigget. Ehm, alltså Meg har inte tjänat några simdaler på väldigt länge så att det är verkligen dags. Hon ska få chatta med en klient, det kan vi göra nu när vi ändå sitter där. Ehm, skapa ett rektangulärt ljus i ljusmakarstationen och sen ska hon skicka iväg färdiga arbetet till klienten. Och hon ska då tillverka tre stycken rektangulära ljus. Men då tänker jag att det är ju ganska bra att vi har sojabönorna här. Nej men alltså jag kände bara så här att de vill ändå bo med varandra en liten stund till. Eh, tills Meg har en stadig grund. Så att hon kan ta vilka gig som helst och tjäna eh, in bra med simdaler. Så då byggde jag ut det här huset lite. Alltså kolla vad mysigt, jag älskar att han Eh, löv Men i alla fall. Vi, eh, jag byggde ut det här, det här rummet eh, och det här fick bli hennes sovrum. Och sen så gjorde jag det även lite större här på sidan och det är därför det är lite mer öppet och lite större. Så det känns faktiskt jättebra. Nu ska vi se, gör ljus rektangulärt ljus. Så. Eh, nej men det känns faktiskt väldigt bra, det känns inte alls för trångt och Meg har ju ett ganska stort rum eh, så får liksom resten av familjen, alltså Wilson, Mark och Lea, eh, ja nästan en hel våning för sig själv. Så det är ju toppen! Nu ska vi se, vad kan Mark ta och göra? Han kan få ge de här insekterna lite näring. Och han har ju också fått arbetsuppgifter. Eh, skriv utkast till kommunalt koncept och intervjua om initiativ. Okej, så att det här utkastet skriver han nog på sin lilla padda här. Precis, skriv utkast. Står han och gosar med insekterna nu? Alltså, fi. De är ganska charmiga de här men Nej, alltså jag ryser. De är så stora och eh, de är till och med äckliga i The Sims. Blä, blä, blä. Så där då var hon färdig med eh, ett rektangulärt ljus. Perfekt! Nu behöver hon verkligen gå på toa. Hon ska få ta en kisspaus och sen så tycker jag att vi... Ja, att hon får fortsätta med de här ljusen. Gjorde du din uppgift? Bra, Mark! Du ska också, du förtjänar också en kisspaus i den superäckliga toaletten. Nej men fy. Han ska faktiskt få ta och städa den. Jag trodde att han gjorde det. Men tydligen inte. Städa! Och nu har han intervjun kvar och sen är han färdig med Hans dagliga uppgifter. Och jag vill verkligen att han ska bli befodrad. Alltså Mark har ju en ganska bra grund. Han har blivit befordrad flera gånger. Eh, så att eh, han är liksom färdig eller vad man ska säga. Vi måste bara jobba lite på eh, Meg här. Och ni ser att hon inte har så mycket sojavax. Så vi har så här. Samla in sojavax. Nu vill Tina komma över. Mm, alltså nej, jag är lite sådär äh, rädd för det här sharing is caring. Jag hoppas inte att... Eller jag hoppas att de har slutat sno möbler. Men äh, ja, annars får vi väl rösta för att äh, ta bort det där initiativet. Men jag vågar inte bjuda hit folk för att vi har inte råd med att äh, bli av med fler möbler. Vad gör du då Mark? Du skulle faktiskt behöva intervjua någon. Ska vi se om det finns någon. Här har vi någon! Eh, vem är det? Eh, ska vi se, vänlig presentation. Fler val. Intervjua om initiativ. Bra! Wilson har kommit hem med 400 simdaler så det är ju super. Efter att ha snackat med Mark är det ganska tydligt att Timer bryr sig mycket om att konvertera ett gemensam yta till en marknadsplats. Eh, Okej. Okay. Men han har gjort sina dagliga arbetsuppgifter i alla fall. Det är toppen! Och nu börjar de med sin lilla eh, samlingsplats där på sidan. Oh, nämen titta! Gud vad mysigt! Den här har jag faktiskt aldrig sett förut. Vi skulle kunna beställa... Är han hungrig? Nej, det är han faktiskt inte. Men vi kan beställa en tryck, en varm choklad. Vad mysigt! Det är ju faktiskt eh, vinter. Och jag älskar vintern i The Sims. Jag vill ju att det ska komma snö. Så, ja. Nej men, eh, jag gillar verkligen att de har på sig sina vinterkläder. Så står hon där och liksom fryser ihjäl ser det ut som. Så mysigt! Nu borde han få en sån här mysig känsla. Men han är jätteobekväm för att han måste verkligen duscha och han stinker. <laughs> Men okej, hur går det för eh, Meg då? Hon blir precis färdig med sitt ljus, perfekt! Då har du ett ljus kvar eh, och du behöver fler sojabönor. Eh, samla in sojavax. Och Wilson, han har somnat någonstans. Alltså nej. Alltså han är så ledsen. Stackars Wilson, men varför går du inte och badar om du mår jättedåligt? Han kommer säkert somna i badkaret, vilket kanske inte är sådär jättebra. Men jag tänker att han får, han får ta ett bad och sen så får du helt enkelt gå och lägga dig. Undrar var Lea är någonstans? Hon ligger och sover. Alltså hon är så söt. Jag skulle faktiskt vilja åldra henne strax. Så det ska vi också göra innan serien är slut. Så ett ljus har mig kvar och sen så är det bara att skicka iväg dem till klienten så får hon äntligen lite signaler. Hurra! Alltså det är nog ganska bra att... Nej men titta! Han har somnat i badet. Wilson, ursäkta mig men det finns faktiskt fler som vill bada här. Men vet du vad? Du får gå upp och lägga dig nu. Det här funkar inte. Så. Det jag skulle säga var att det är ju egentligen mer lönsamt för Meg att jobba med sina gig och tjäna pengar på det än att faktiskt öppna en butik. För att man tjänar inte sådär jättemycket simdaler och ska hon flytta till en egen lägenhet sen i, i seriens slut så måste hon ju ha simdaler. Så att det är egentligen jättebra att hon ja, att hon tar lite gig. Men hörni, nu är klockan snart åtta på kvällen så att jag tänker att familjen ska duscha och sova och sen hörs vi helt enkelt imorgon bitti. Sådär, god morgon familjen! Nu är klockan faktiskt halv två. De var så himla trötta så att de har verkligen sovit hur länge som helst. Jag har ju skickat iväg Megs ljus till klienten så hennes gig är faktiskt färdigt. Så nu så väntar vi tills fredan för att hon ska få sin lön antar jag. Men det är ett ganska lång det är ganska lång tid, så ja, och vi kunde inte söka något nytt gig tydligen. Vi ska göra så här, vi ska ringa hit hennes crush vilket är Nox. Eller, alltså det är bara jag som har fått för mig att de ska bli tillsammans. Men eh, samtidigt så känns det inte som att de eh, klickar sådär jättebra. Men eh, vi ska försöka i alla fall och här står eh, Tina och eh, nej, jag är lite skeptisk till henne. Jag är rädd att hon ska sno någonting. Nox bjuder vi jättegärna in. Eh, men jag hoppas verkligen att de kan klicka någon gång. Meg, var ska du? Gick kom dit för att säga hej till något som stod här? Ja, jag fattar ingenting. Men kolla, han är i för sig flirtig. Vi kanske skulle kunna flirta med honom. Eh, vi provar. Snälla, snälla. Oh, nej men titta, det går ju! Yes! Och eh, Tina vill inte lämna oss. Och nu kommer ju Wilsons barn också. Okej, okay, men gud vad bra. Vi är så här, vi berömmer utseende och sen så flyttar vi lite mer med honom. Tänk om de blir tillsammans. För då skulle ju de också kunna flytta till en lägenhet ihop. Så blir det inte heller så där jättedyrt för för Meg. Jag tänker liksom långsiktigt här. Men Gud vad kul! Beröm, utseende. Vad pratar hon om? Ja men de har kul i alla fall, det är huvudsaken. Och nu kom Wilson hem också, han kan ju faktiskt få ta och eh, hälsa på hans son. Eh, krama kärleksfullt, för jag tror att det är hans son. Ja men precis. De har ju inte träffats på så länge. De har ju inte träffats sen, sen Wilson flyttade ifrån hans son. Så de får ta och diskutera lite intressen. Ska vi prova första kiss? Alltså gud, jag är så eh, på känns det som. Meg och Knox kysser varandra för första gången, yay! Gud vad kul! Men då borde man ju fråga om han vill bli tillsammans. Eller? Erkänn attraktion eller... Eh, hmm. men gud vad kul! Men jag vill ju verkligen att de ska bli ett par. Erbjud att sova över, ja, perfekt! Eh, så att han stannar i alla fall till imorgon, så nu kan du eh, få ta och eh, gå på toa Meg. Jag tror faktiskt att Nox stack, så ja. Men Meg ska få ta och äta lite och sen så tänker jag att imorgon så satsar vi på att hon kommer upp i nivå åtta, För då har hon bara två nivåer kvar. Så att det är ju hur bra som helst. Så att vi hörs helt enkelt imorgon bitti. Så klockan är halv elva på morgonen och alltså det här har ju typ blivit som Megs arbetsplats vilket är jättekul. Hon har liksom typ allting hon behöver för att klara av sin ambition. Hon har ju liksom sojabönorna här som hon kerar ljus av och sen så har hon till och med, jag la ju dit den här containern och hon har ju rotat i den nu så att det är därför hon är så så smutsig. Men snart är vi uppe i nivå så jag tänker att hon ska få fortsätta tillverka eh, lite möbler så att vi kommer upp i eh, nivå åtta. Och hon är så obekväm. Och jag måste visa er, kolla vad söt Lea är! Alltså, hon är här och springer. Men det här är ju hennes eh, vinterkläder och hon har ju de här jättekola solglasögonen. Jag tycker hon är så, så söt. Och så springer hon jättegulligt också. Så... Ja. Nej men vi kanske kan ta och åldra henne i nästa avsnitt. Hmm. Nox han gick ju hem då, då. Men jag tänker att de har ju ändå fått sin första kiss. Och som jag sa, jag var inte beredd på att det skulle gå så här bra mellan dem. Så, ja men titta. På tal om trollen vill komma över och hänga, är det okej? Okay? Ja. Bra, för då kanske de till och med kan bli tillsammans i dagens avsnitt. Det hade ju varit jättekul. Jätte hon ska gå och lägga sig nu precis när Nox kom. Alltså det är ju lite märkligt för att Meg kan ju till och med skaffa barn med Nox, men hon kan inte bli tillsammans med honom och det är jättekonstigt. Men jag tänker att hon får väl flörta lite med honom så får vi se om det alternativet kommer upp helt enkelt. Mm, man vill ju inte att de ska skaffa barnen nu, det kommer inte få plats eh, i, i hushållet. För han är väl singel, eller döljer han någonting? Här! Be att bli pojkvän! Ja! Äntligen! Yay! Och nu tar de en bild också. Ja, nej men hörni, jag känner verkligen att det har gått så bra i dagens avsnitt. Hon har dock inte kommit upp i nivå åtta så att det bör hon faktiskt göra innan vi avslutar. Hon har bara snart 20% kvar. Men i nästa avsnitt så tänker jag att vi ska fortsätta att jobba på Megs färdigheter. Ja, sen är det nog bara ungefär två avsnitt kvar. Hon är ju tillsammans med Nox nu, så i slutet av serien så hade det ju varit så kul om de kunde, om ja en flytta ihop till en lägenhet eller om, bo, eller om de bor i i ett hus i närheten. Men eh, jag vill bara påminna er om att ni jättegärna får eh, komma med tips på om ni till exempel tycker att eh, de borde flytta in i ett hus eller i en lägenhet. Så kom jättegärna med tips, vi spelar ju som sagt den här serien tillsammans. Eh, och eh, ja kommentera vad ni tyckte om dagens avsnitt också. Men hörni, tusen tack för att ni har kollat idag. Jag tycker att den här serien är väldigt kul. Vi har ju utforskat väldigt, väldigt mycket. Jag känner mest att vi ska försöka avrunda den här serien och avrunda deras karriär och så vidare så att vi får ett bra slut för att jag vill inte avsluta för hastigt. Ehm, men ja, hörni tusen tack för att ni har kollat idag tills vi hörs nästa gång så får ni ha det så, så himla bra så hörs vi. Puss och kram, hej då